Jag ska vara lite där. 1323 för matte 2c, men för matte 2a och 2b 1426. Bestäm talet a i ekvationen 5x plus 4y är lika med a. Så att uttrycket 4x plus 4, eller 5x plus 4 i minus 3 för värdet 9. Det betyder att den här är lika med 9. Så vi tittar hur de räknar. Så har vi 5x plus 4y minus 3 är lika med 9. Alltså värdet 9. Så har vi, jag vill inte ha den, så adderar jag 3. Den här 0. Så har jag 5x plus 4y är lika med 12. Det betyder 5x plus 4y är lika med 12. Så sätter in jag den här. Är lika med 12. Så 12 är lika med a. Så värdet på a måste vara 12.